Fifth nummer 12. Fem ungdomar som arrivade på ett café. Fyra av dem tjänade under sommaren 3000, 10000, 12000 respektive 15000. Så vi adderar båda den, bara den här då egentligen. Så är jag 3000. Och sen har vi 10000. Så har vi 12000. Sen 15000. Jag skriver dem bara, menar du. Hur mycket tjänade den femte personen om medellönen för de fem var det samma som för de fyra? Så medellönen för fyra är, den här är 5 och 5 0 också. Och det blir 40 000. Så fyra stycken säger jag nu då, medellön. Är lika med 40 000. Dividerar med 4 är lika med 10 000. Kronor. 5 stycken då. Har vi medellön är likadana. 10 000. Är lika med. Och då har vi 40 000 då. För de 4. Och därmed en till. Dividerar med 5. Det är den som du menar. Så har vi multiplicerar båda led med 5. Så har vi 50 000. 50 000 är det. Är lika med 40 000. Och därmed x. Så att det blir, vi sätter båda led med 40 000. Och det måste vara 10 000. Tjänade hon eller han. Den här blir 0. Vi kan testa. 50 000. Vi där med 5. Och det måste vara 10 000. Också kronor. Ja, det är sant.